Det var ett rejält varmt på den här banan, kan jag säga. Svensson så rycker upp ner i alla fall då. Mm. Jag tycker jag hörde ända hit någon som varvade ur ordentligt. Ja, det var det. På andra platsen har vi Fredrik Persson då. Nej, det är Johan Svensson längst fram där, så borde ta med sig den. Kommer förbi mig då. Fjärde platsen då. Det var Frejens bil där i så fall. Ja, inte omöjligt faktiskt. Han tappar ju på rakan en hel del där. Mm. Fick du mig skönja målet där i alla fall. Ja, uppfattningen var när att var kanske som var varva lite bort så det kan man mycket där ha varit så va. Kanske lite svindlande och inte riktigt där rätt på tempot på rakan här nu, för att se om Frejn kan göra någonting från sin tredje plats här då. Och Johan Svensson har inte mycket att göra här. Det kan vara så att det är så här som bjuder på kyckling och det är samma bekläder. Det måste vi ändå säga, det är Johan Svensson från 25 K, tar en hitseger och kommer upp på 17 pinnar då. Genom andra satsen, Felix Persson grejer väl ändå hålla i det här. Så kommer han på 14, kommer vara med och prata om det hela. Bryt in på tredje platsen.